Det har gått mer än 1000 dagar sedan statsminister Olof Palme mördades. Vad har vi idag? Vi har teorier, indicier, antaganden, påståenden. De ska vi granska ikväll. Häng med! Sundberg-Weitman står där, hovrättsråd. Du har haft en egen hypotes om sammanhangen i Palmemordet. Ja, vilken är den? Det finns ju många hypoteser man kan ha, men en som låg nära till hand och som ju andra också har tänkt på naturligtvis är att det skulle kunna finnas, som någon nämnde här ikväll också, ett samband mellan mordet och Olof Palmes roll som medlare i kriget Iran-Irak. Och i det sammanhanget så finns det andra dödsfall som man kan bör ha i tankarna också som inte har blivit förklarade. Vilka då? Och jag, det gäller tre personer som jag har tänkt på som alla har det gemensamt att de har speciell kompetens när det gäller internationell politik och när det gäller just att kartlägga vapenaffärer. Den första personen som dog var professor Hilding Ek och det var i augusti 1983. Han försvann spårlöst och det skedde finkamning och sen flera månader senare så hittades hans kropp, döda kropp, på en plats som de verkligen hade letat på. Det är också otänkbart att han kan ha tagit sig dit själv till den platsen. Hade han sysslat med den här frågan om Iran-Irak? Han hade varit journalist, han hade varit med i styrelsen i Fredsforskningsinstitutet. Fredsforskningsinstitutet sysslar i mycket stor utsträckning just med att kartlägga vapenaffärer. Han bodde numera, var pensionerad professor i Folket och bodde i Amerika med sin amerikanska hustru. Men hade dagen innan hade han kommit från USA dagen innan. Han vilka var de andra personerna då, som skulle ha samma? En annan person som kanske flera kommer ihåg. Det var två flickor, den ena hette Kat Spark, reporter på TV. Hon försvann tillsammans med sin väninna Lena Gräns i november 1984 och det går att visa att hon sysslade genom kvarlämnade papper, nämligen att hon sysslade just med ett projekt som gällde krigsmateriel. Och den tredje personen? Jag ska säga att det var likartat hennes dödsfall med Hilding Ek så tillvida att båda återfanns sen gåtfört långt efteråt på en plats där man verkligen hade letat. Mm. Den tredje personen? Den tredje personen, det är ju naturligtvis Carl Fredrik Algernon. Som ramlade framför tunnelbanan? Han dog i alla fall av ett tunnelbanetåg och enligt min uppfattning är det utomordentligt osannolikt att det skulle ha varit självmord. Och av många skäl. Om du har undersökt det här, vad har du kommit fram till? Att det skulle finnas anledning för att pröva denna hypotes vidare, att det är tillräckligt mycket som talar för det. Så att dessa dödsfall borde undersökas närmare. För när Kat Spark dog och när Hilding Ek dog, då visste man ingenting om de här vapenaffärerna. Man visste inte heller, det fanns ingen anledning att se något mordmotiv. Men ni hittade något som kunde tänkas vara ett samband alltså? Ja, givetvis. Är det inte så att det på varenda tidningsredaktion förekommer material om Iran-Irak? Är det inte så att folk kan ha klipp hemma eller syssla med vad som helst? Var det verkligen? Ja, men de här var ju professionella journalister och i varje fall beträffande Kat Spark. Det är alla som jobbar på tidningar. Jag tror att det finns anledning att tro att Kat Spark hade kommit väldigt långt och det finns utomordentligt många omständigheter som är oförklarliga i samband med hennes död. Mm. Vad säger Sven Anér om den här teorin? Jag kan inte tillräckligt mycket om Kats död, men både Hilding Eks död och Algernons död anser jag oförklarade. Men är inte det här någon teori eller någonting som är liksom lika god som någon annan, som är rätt lös i kanten? Den ingår i den här kusliga bilden som vi försöker undersöka. Och låt mig säga att jag tycker den här tidvis glada tonen
har dolt mordet på en statsminister på ett lite felaktigt sätt. Får jag säga det? Ja, jag visst, du får säga vad du vill. Gun och Gunmo, tror du att de här olika, den senaste teorin, är den mer värd än någon annan? Ja, den framförs ju på ett sakligt, mycket allvarligare sätt. Men jag vidhåller min uppfattning att det enda sättet att komma åt sanning är att utreda det noggrant. Noggranna polisutredningar. Det är ingenting som hindrar att man, om man hittar i en mordutredning ett underlag som pekar på att en annan slutsats man har kommit till är felaktig, att man kan ta upp det igen. Mm. Låt oss gå in på frågan om 41-åringen nu. Kan det vara 41-åringen som är mördaren? Det kan jag inte svara på. Till skillnad från samtliga deltagare här så har jag överhuvudtaget inte i detalj satt mig in i det här målet. Jag har ju mera kritiserat vissa tillvägagångssätt, till exempel att den sätt på vilket man har hållit 41-åringen häktad på ett ganska enkelt sätt ifrån, som jag ser det då, från åklagarhåll, och man kan fortsätta med denna häktning utan att det egentligen ifrågasätts vad man håller på med. Om det kan vara han vet jag inte, men han är ju en av dem som finns med i ett tidigt skede i utredningen, såvitt jag förstår. Och då är ju en sak man kunde göra att kolla vad han sa då. I den, förhoppningsvis finns banden kvar från det förhöret. Och då kan man möjligen komma lite längre i sitt fastställande av hur det kan vara med det här förhållandet. Om man jämför utsagor och gör en ordentlig analys av utsagorna. Vad säger Jan Guillou? Jag var själv längre häktad än vad han har varit tidigare. Så jag är inte så imponerad av häktningstiden. Det är klart att det kan vara han eftersom det finns sån bevisning mot honom att åklagare och domstolar håller honom häktad. Mm. Det kan vara han, men jag tycker inte att det där är så mycket att bekymra sig om, för det återstår ju att se. Vill jag få reda på det? Ja, det lär vi ju se när de lägger fram. Jag menar nu som en sån typ alltså. Ja, den ensamme vildmannen som vår danske kollega sa här. Det är ju inte speciellt spännande. The random killer är den person mot vilken ingen statsman kan skydda sig. President Reagan, som vi får förmoda har varit världens mest skyddade person, blir faktiskt skjuten av en sån här knäppjök som råkade då ha en kaliber 22 i handen istället för en 357 Magnum. Hade han haft en 357 Magnum så hade Reagan varit död. Så mot den här personen som skulle kunna skjuta Olof Palmes bror eller Kjell-Olof Fält eller Dale May lika gärna, mot den finns inget skydd. Nej. Britta Sundberg Weitman, tror du att det finns en risk att den här 41-åringen, jag vet att du har sysslat mycket med rättssäkerhetsfrågor, att den här 41-åringen blir nu utsedd till offer? Att så att säga att man vill hitta någon att döma för det här för att få affären ur världen? Nej, jag vill verkligen tro så pass mycket på rättssäkerheten när det gäller brottmål att den risken hoppas jag är försumbar. Okej, de i publiken som vill säga något kan gå upp, om det finns någon som har några synpunkter, kan gå upp och ställa sig vid talarstolarna. Gun och Gunmo, jag frågar dig så länge nu om du tror att det kan vara den här 41-åringen. Jag vet att du har all respekt för spaningsledningen och att sådär, du behöver inte dra det igen. Nej, nej. Tror du att, är det en tänkbar mördare? Ja. Alltså som typ. Vi behöver inte döma 41-åringen i det här programmet. Nej då, jag vet att du frågar nu som typ. Och jag håller med Gio där. Det är alltså faktiskt så att de mord av kända människor som vi har haft alltså, är gjorda av mer eller mindre avvikande personer. Sådana som, citerat, man egentligen inte vill tänka sig. Det är ju på något sätt mera tilltalande då. Att efter så här lång tid man har skapat en massa teorier att någon av dem skulle vara riktig. Mm. Sven Anér, vad säger du? Jag tror inte att det är 41-åringen. Vänta. Varför inte det? Han är just den ensamme mannen. Och det är inte en ensam man som har gjort det här. Då skulle vi inte ha haft till exempel 50 femma nolla walkie-talkie-vittnen dygnet kring mordet.
Det stämmer inte. Och jag kan tillägga att jag talade med Jörgen Almblad uppe på hans ämbetsrum, åklagaren alltså, för 10 dagar sedan. Och då sa han det, att visade sig att ett enda av walkie-talkie-vittnena är korrekt, det vill säga inte har någon naturlig förklaring, då är det inte 41-åringen. Mm. I slutet av den här månaden så börjar alltså rättegången mot den man som åklagarna nu tror är Palmes mördare. Det verkar som det finns en rad indicier mot honom, men få, så vitt vi vet, konkreta bevis. Om han frias så kvarstår frågetecknet. Om han fälls mot förmodan på lösa grunder så kommer frågetecknet ändå kvarstå som det ser ut idag. Tack för den här säsongen. Diskutabelt är tillbaka i höst. Stå på!